Annika Elfström heter jag och jag är stolt medarbetare på Stora Sköndal. Och jag har fått den stora äran att presentera den sista programpunkten på Marie Cederschiöld-dagarna. Och det känns ju lite svårt att ta över efter de här fina samtalen som har pågått på scen. Jag blev otroligt berörd och vill tacka både Erik och Annika som delar med sig så fantastiskt fint från sina upplevelser. Och vi har ju fått ta del av samtalets kraft här nu, både idag på förmiddagen, igår på eftermiddagen, och hur samtalet kan stötta oss i både ljusa och svåra stunder. Och vi har fått se, ta del av det både i teorin och i praktiken. Men nästa programpunkt handlar ju om då livskvalitet som kan skapas i mötet mellan äldre och barn. Och många av oss har ju kanske sett den här tv-serien som gick med, som heter Fyraåringar på äldreboende. Och där var det ju ett experiment eller ett projekt, det var ju inte en forskning, men man fick ju fram lite resultat. Det var fyraåringar som integrerades, kan man säga, stundtals under en begränsad period på ett äldreboende, och man mätte vissa effekter hos de äldre, positiva effekter. Vi på Stora Sköndal har ju utvecklat ett generationsövergripande arbetssätt sen faktiskt 2016, då vi fick tillträde till en av våra äldreomsorgsverksamheter där det också finns en förskola i samma byggnad. I och med att vi utför av både förskoleverksamheten och äldreomsorgen så får vi liksom fördelar av det. Vi har samma värdegrund, vi kommer från samma ställe. Nu kommer vi få en presentation av det här generationsövergripande arbetet inom Stora Sköndals verksamheter. Tänkte presentera Anna och Alma initialt. Det är ni som börjar den här punkten. Och sen får vi fler personer upp på scen som kommer presentera sig själva. Jag ska också säga att det här är inte beforskat, utan det är i praktiken som vi får se det här. Det vore otroligt spännande att få det beforskat däremot. Så välkomna Anna och Alma. Tack Annika. Nu ska vi se. Anna Sylvendal heter jag och är, om Annika är stolt så är jag ännu stoltare, rektor för våra två förskolor. En förskola ligger i Nacka, Tollare, och en i Sköndal. Yes, och Alma Levén heter jag och jobbar som verksamhetschef på Johannesgården som är ett av våra vård- och omsorgsboenden. Vi båda har arbetat i stiftelsen i 6 år, eller hur? Vi tänkte börja med att berätta varför vi just har valt att börja arbeta på stiftelsen Stora Sköndal. Jag började arbeta här för 6 år sedan och jag sökte den här tjänsten just på grund av att vi har en förskola i samma hus som Villa Tollare, ett av våra äldreboenden. Det var någonting som var helt nytt för mig, någonting som var väldigt tilltalande och lockande. Jag såg ett påbörjat arbete som jag hade en möjlighet att kunna utveckla ännu mer. Stiftelsens alla verksamheter vilar ju på en väldigt uttalad värdegrund. Och just värdegrunden är någonting som ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Så att här kunde jag ju se att det fanns en ypperlig möjlighet och chans till att implementera värdegrundsarbetet i det här samarbetet. Och värdegrunden är faktiskt en av anledningarna till att jag valde att söka mig till Sköndal och varför jag trivs så bra och jobba här. Vi har vår vision som är ett samhälle med en självklar plats för alla som mynnar ner i våra ledord. Jämlikhet, omtanke och förändring. De här värdegrunden och visionen överensstämmer med mina egna värderingar. Det är inga ord som bara står på en vägg, utan det genomsyrar hela verksamheten och bland annat de här mötena mellan barn och äldre som vi ska prata om idag.
Men att låta barn och äldre mötas i vardagen är ju en naturlig företeelse. Kunskaper och erfarenheter delas och barnen ger äldre ett sammanhang, vilket skapar så enormt mycket glädje. För oss i förskolan så utgår vi naturligtvis ifrån stiftelsens värdegrund, men också ifrån de styrdokument som vi har att luta oss emot och som vi ska arbeta utifrån. Likvärdighetsperspektivet är någonting som är väldigt viktigt för oss ur många olika aspekter. Vi har ett utbildningsansvar och i och med det så behöver våra aktiviteter syfta till ett lärande och inte bara till ett görande när vi möts barn och boende tillsammans. När jag började arbeta här på stiftelsen så upplevde jag att barnen ofta hamnade i ett sammanhang där de blev ett objekt för de äldre. Det kunde vara ett Lucia-tåg till exempel där man skulle sitta och titta på söta barn. Det här är någonting som går helt emot det vi tror på och det vi ska stå för i förskolan. Här såg jag ju en ypplig chans till att utveckla det här vidare. Därför har vi idag helt andra aktiviteter där vi kan se och vill se ett samspel både för barn och boende och där vi i förskolan just fokuserar på lärandet. Och inom äldreomsorgen har vi också lagar och regler och föreskrifter att förhålla oss till. Jag låter dem bara stå där bak och pratar inte så mycket om det, utan mer att de här möten mellan barn och äldre, de har ju vi för att skapa glädje och meningsfull tillvaro för våra äldre. Och syftet med det är ju att våra äldres boende inom äldreomsorgen ska bli just så likt ett hem som möjligt. För många av våra äldre har det varit naturligt att ha barn eller annan typ av liv och rörelse runt sig under tidigare i livet. Och vissa av dem har barn, barnbarn eller barnbarnsbarn. Och de har alltid funnits i ett sammanhang där de har haft en tydlig roll, de har känt sig behövda och delaktiga. Och det här är någonting som vi vill skapa genom de här mötena. För barna ger våra äldre en omväxling i vardagen. De ger dem ett sammanhang där de känner sig trygga och behövda. Barnens frågor är helt liksom utan baktankar eller förutfattade meningar, vilket skapar glädje och öppenhet. Vi tänkte berätta om några exempel på de aktiviteter som vi erbjuder. Ett exempel som jag minns extra mycket, det var då en dam från vårt boende i Tollare kom ner till oss på förskolan för att ha högläsning för barnen. Hon läste ur boken om Törnrosa. I sagan så nämns en spinnrock. Ett begrepp som våra barn aldrig tidigare har reflekterat kring när de har hört på den här boken. Kvinnan stannade upp när hon pratade om just spinnrocken och berättade om när hon var liten och hur hon hade fått lära sig att hantera en spinnrock och vad det egentligen är. Det här var ju någonting helt nytt för våra barn. Här kan vi se ett tydligt lärande hos våra barn. Barnen fick kunskap om ett helt nytt begrepp och dess innebörd. Just vid högläsning så kan vi se konkreta exempel på hur språket utvecklas hos våra barn. Självklart så är spontana möten jätteviktiga. Men när vi kan se och verkligen ta på barnets lärande så blir det ju ett extra fint möte tycker vi. Och ett annat exempel på en av aktiviteterna vi har gjort tillsammans är att barn och äldre har delats upp i små grupper. Så har barnen haft med sig iPad och så har de fått uppdragslappar. Att de ska fotografera någonting snabbt, någonting gammalt, någonting nytt eller liknande. Och barnens syn på livet och tolkningar av uppdragen strålar samman på ett så otroligt givande sätt tillsammans med våra äldres erfarenheter och kunskap. Och barnen har också fått möjlighet att lära våra äldre om iPads och hur de fungerar och fotografera med dem. Och våra äldre har fått tillgång till ett sammanhang där, som har stimulerat deras fantasi.
Men för att de här mötena ska fungera så bra som möjligt så krävs det ju en del planering. Och ibland stöter vi på utmaningar. För att både barnen och våra äldres behov ska tillgodoses på bästa sätt. Och en av de utmaningarna vi har stött på är att barnen och de äldre har lite olika dygnsrytm. Barna kommer ofta ganska tidigt till förskolan och då är de redo för dagen. De är påklädda och äter frukost, men våra äldre ligger fortfarande och sover. Men genom noggrann planering så har vi hittat tider som funkar för allihopa. Det kan låta som ett väldigt litet problem, men tiden är en jätteutmaning för oss när vi planerar de här mötena. Någonting annat som kan utmana oss är till exempel vid ett tillfälle då barnen skulle gå in i och hälsa på en boende och där ligger en kvinna med en track. För personalen på äldreboendet och för den här kvinnan så är det här helt naturligt. Och det är inte alls naturligt för våra barn. Den här stunden skulle ju kunna bli någonting som är skrämmande för barnen. Här fick vi backa, ta ett steg tillbaka. Prata väldigt mycket med barnen om varför kvinnan har den här tracken och vad det är. Vi fick även kontakta vårdnadshavare för att få deras godkännande att barnen skulle möta kvinnan, de barnen som då ville. Så det är inte lika lätt som det kanske låter att ha de här mötena. För det krävs väldigt, väldigt mycket förberedelse och att vi har både barnens bästa i perspektiv men också de boendes. Ja. Och inom alla våra äldreomsorgsverksamheter har vi aktivitetscoacher. Och de har en superviktig och stor roll för att få de här mötena att fungera så bra som möjligt. Så Ayla, välkommen upp på scen. Ska vi se att den här hänger med? Yes. Ja, jag har den som stöd. Tack snälla. Hej allihopa, jag heter Ayla Imamovic och jag arbetar som aktivitetscoach på Villa Tollare. Och jag har gjort det i 2 månader och jag måste säga att jag upplever att mitt uppdrag är väldigt meningsfullt och ger mig väldigt mycket glädje. Som aktivitetscoach så planerar jag aktiviteter och jag utför aktiviteter tillsammans med förskolan och externa aktörer. Och vi aktiverar gör vi också, men vi planerar dem på gruppnivå och individanpassat och vi utgår ifrån våra boendes intressen och behov. Och våra mål är att skapa en meningsfull vardag med mycket glädje till våra äldre. En viktig faktor har varit mötet mellan våra äldre och barnen. Jag har sett under de här 2 månader hur mycket det ger dem. Hur mycket glädje och värde det ger dem. De kan prata alltså den dagen de träffade barnen och veckor efter. Man ser glimten i ögat hur mycket mötet ger dem. Och därför vill vi självklart bevara de här stunderna och planera fler aktiviteter så vi ger den här värdefulla upplevelsen till dem. Så vi brukar kalla att vi bygger broar mellan generationer. Våra äldre och den yngre generationen. För det är många äldre som kanske inte bor nära sina barn eller barnbarn. Och saknar det här. Vi ser ett stort behov. Och även barnen som kanske inte har mor- och farföräldrar. Eller har tillgång till att träffa dem så ofta. Så här hos oss får de då göra det. Fantastiskt kul. Jag tänkte visa er en kort film här. Jag har inte klicken. Har du bra? Där ni får dyka in lite. Ingen fara. Ni får dyka in lite och se hur mötena kan se ut mellan våra äldre och barnen. Varsågoda. Jag är 5. Vet du hur gammal jag är? 100. Jag blev väldigt snart.
Är hon nyttig? Ja. Man trivs när man blir hundra. Ja. Är du också fyra? Jag har fyllt 99. Jag blir 100 nästa gång. Vi ser om vi kan göra sådär, lite pekar här. Solen, och så ska det klart för mig. Och så det inte fel. Jag måste där. Och vad fel. Ja. Här vi. Det var ett kort inslag på hur det kan se ut hos oss. Fantastiskt kul att visa den här glädjen. Ja. Så då kan vi faktiskt passa på och presentera Henry Egidius. Välkommen upp på scen. Boende hos oss idag. Hör man. Hej Henry, välkommen upp. Kul att du kunde komma hit idag. Du är ju med i filmen och du deltar ju även i många av våra aktiviteter. Kan du inte berätta lite kort om dig själv, Henry? Vad sa du jag skulle berätta om? Lite kort om dig själv. Om mig själv, ja. Det så blir det väldigt kort. Jag har hela mitt liv sysslat med förändringsarbete. Ska vi se. Jag ska bara sätta på mikrofonen där. Den är på, jaha. Är den påkopplad? Nej, jo. Nej, ni hör ingenting. Prova nu. Prova säga någonting nu. Ja. Ja. Hörs det bättre? Ja. Jag har som sagt alltid sysslat med förändringsarbete. Jag började med att läsa filosofi och latin. Och det kan man inte bli någonting på. Men... jag blev, en dag jag satt och läste filosofi i lugn och ro, så behövde jag gå ut och lufta på mig lite. Och då kommer en gammal farbror där som säger att han är professor i psykologi. Undrar om inte jag kan bli amanuens och assistent på hans institution. För jag skulle förnya hans program för experimentell psykologi. Ja, alltså jag, nej jag har inte läst psykologi, sa jag. Det kan jag säga, sa han. Jaha. Så det blev det. Och i och med det, så ja, det var det några år, så ringer skolchefen i Lund och säger nu ska det bli grundskola. Nu vi skulle vilja ha hjälp med elevvården enligt de nya tankarna. Kan du inte komma och hjälpa oss med det? Jo då, det kunde jag ju naturligtvis, för jag tyckte det lät spännande. Och när jag hade varit det några år, så skulle det bli en ny lärarhögskola i Malmö och de skulle ju ha undervisning i grundskolepedagogik, och det var inte många andra att välja på än mig, för jag
Jag är väldigt insatt i det. Så jag tog det erbjudandet att vara lektor där ett tag. Men sen i början på 70-talet så blev det aktuellt med psykoterapiutbildning, med psykoterapeuter. Och då blev det en statlig utredning om det. Och då frågade man mig om jag inte kunde vara sekreterare i den utredningen. Jo då, det tyckte jag lät jättespännande. Och det var ju väldigt konfliktfyllt. Arga motståndare, behaviorister, psykoanalytiker och andra som inte kunde vara i samma rum ens en gång. Men jag fick dem till det i alla fall och fick ett fint intyg sen av universitetskanslern på att jag kunde få personer med motsatta uppfattningar att samtala med varandra. Så sen i början på 80-talet så blev det aktuellt med företagshälsovård. Och då frågade man mig om jag inte kunde ta hand om den psykosociala funktionen och skriva betänkande om det. Men jag skulle ju först få LO och TSU och Arbetsgivarföreningen att enas om ett program för det. Ja, och det lyckades rätt så bra också. Men då, det var i början på 80-talet. Så i mitten av 80-talet så fick jag en ny förfrågan, och denna gången väldigt intressant, nämligen från medicinska fakulteten i Lund. De behövde hjälp med att lägga om läkarutbildningen. Nya kurser, nytt innehåll, nya arbetsformer. Ja, fantastiskt intressant uppgift. Men det tog 10 år innan jag var klar. Och då var det dags att flytta hit. Jag har alltså bott 70 år i Lund, i Skåne, och nu 29 år här i Nacka. Jag fortsätter med förändringsarbete. Just nu förändrar jag natur- och kulturpsykologilexikon. Så jag tillför ett antal artiklar om den artificiella intelligensens psykologi. Och du har skrivit jättemånga böcker och det är, listan är lång, och det är så fantastiskt kul att ha dig här som boende. Men Henry, kan du inte tala om, vad tror du mötet mellan barn och oss äldre har för effekter? Vad sa du? Vad tror du mötet mellan barn och äldre har för effekter? Ja, det är fantastiska effekter. Så, ni har kanske sett det här programmen av, heter han, Anders Hansson, om personligheten. Och han talar ofta det om hur våra reaktioner har utvecklats under en lång biologisk utveckling. Och det är ju alldeles uppenbart att vi har starka instinkter. Och det har man inte velat erkänna tidigare, men från och med mitten av 1900-talet så började man erkänna att det är oerhört väsentligt med anknytningen mellan barnet och föräldern. Men därför finns också en anknytning till mormor och morfar och farmor och farfar, inte sant? Och till äldre överhuvudtaget. Så att människan har kunnat utvecklas som de har gjort via apsadiet, det är att det finns det här att man tar hand om varandra. Och man sörjer om det händer någon olycka, om någon blir sjuk, någon dör. Men det är också till för att vi ska vara uppmärksamma på varandra och ta hand om varandra. Så den reaktion vi känner när vi äldre tillsammans med barn, det är en oerhörd livsglädje. Och det jag tänker på, det är hur livet en gång uppstod i oceanerna från 3,5 miljarder år sedan. Vad är det stora undret? Jo, det är att vi hade atomer, vi hade molekyler. Men hur kunde det bildas en levande cell? Och hur kunde den fortleva? Jo, genom fortplantning. Så det naturliga för livet, det är att man får med sig en mängd energi från början för celldelning. Och sen vacker dag så det är slut. Så vad som händer med mig en gång, det är inte att jag dör, utan det är att livet tar slut. Mm. Och när jag då har barnen framför mig, berättar sagor för dem och de kramar om mig och så vidare, då känner jag just det här, ja, mitt liv tar slut, men det lever vidare. Och då upplever jag
det är inte bara livskvalitet. Jag upplever en mening med livet. Mm. Ja. Henry, kan du berätta om sagostunderna som du deltar i tillsammans med förskolan? Ja. Ja. Jag bor på plan 5, men det är på plan 1 som den här förskolan är. Och jag blev inbjuden där att berätta sagor för småtingarna, eller glittarna som vi säger på skånska. Och första gången var det bara 3. Det var lite försiktigt i början. Men nästa gång jag kom och berättade sagor, då var det 10 stycken eller lite fler som samlades i en liten soffa. Och så satte de mig i en fåtölj mitt emot. Och så berättade jag sagor för, ett par spännande sagor för dem. Och så applåderade de spontant. Ja. Och sen när jag hade slutat så kom de fram och kramade om mig. Ja, och det här blev ju en fantastisk, man kan säga det påverkar hela Villa Tollare. För det, man känner hela denna kontakt som finns mellan de olika planen och mellan oss äldre och de små. Jag vet inte om ni har visat filmen. Jo, vi visade filmen innan du kommer in. Ja, ja, just det. Och där såg ni. Precis. Ja, man kan åstadkomma förändringar. Mm. Bara man tar det lugnt. Mm. Och man ska helst inte driva på själv. Utan man ska vara avvaktande. Och få de andra att sätta igång förändringen. Mm. Ja. Ja, men det är underbart att höra verkligen, Henry. Tack för att du delar med dig. Och tack för att du kom hit. Och du ska veta att vi är så tacksamma att du bor hos oss. Ja, jag är så tacksam att jag får bo hos dig. Ja, och du gör en så stor inverkan. Ja. Tack, Henry. Då tänkte jag att jag avrundar här lite grann och ställer frågan till publiken. Har ni någon fråga till Henry eller oss andra så får ni jättegärna ställa dem nu. Vi har varit tydliga nog. Men jag har en fråga. Det jag undrar är, för man liksom, vi får ju en väldigt fin insyn här hur det påverkar barnen, och Henry berättar så fint hur det påverkar de äldre. Men jag tänker medarbetarna, märker ni liksom att det blir någon positiv, vad ska man säga, avyngling eller vad man säger, på medarbetarna i det här sättet att arbeta? Jo, som sagt, syftet med äldreomsorgen är ju att göra det till ett hem och att alla som bor ska ha en meningsfull vardag. Och genom att personalen ser vilka positiva effekter det här har på våra boende, så blir de mer motiverade. Dessutom så ger det omväxling i deras vardag också, vilket de uppskattar. En annan positiv effekt är ju när vi rekryterar, att det här kan ju göra att rekryteringen underlättar för att man vill arbeta på det här sättet. Så det är en väldigt positiv effekt. Ja, men jag har en fråga som jag inte kan låta bli att ställa. Det är så underbart kul att höra om den här glädjen och samverkan och livet i fokus och så. Hur förhåller ni er i relation till barnen när någon av de äldre dör och inte längre kommer? Och är det liksom samtal också som ni har i den här aktiviteten? För det är ju ändå liksom, för de flesta där i alla fall, sista tiden i livet då. Mm. Vi har bara en mikrofon. Det är klart att det händer naturligtvis. Och för barnen är ju det här helt naturligt. Om Berit inte kommer ner en dag för att hon har gått vidare, då kommer någon annan. Så naturligt är det för våra barn. Och vi kan läsa litteratur, vi kan prata om döden med våra barn. Men det är... De här barnen är ju mellan 1 till 6 år. De flesta som Henry träffar är väl runt 4
ungefär 4-5-åringar. Och det är helt, helt naturligt för dem. Så det blir ingen grej för oss i förskolan. Tack för jättefin presentation, Henry och alla ni andra. Jag undrar, är det varje dag som ni träffas över generationerna? Eller är det en dag i veckan? Hur ser det ut? Det är så att Ayla har börjat ordna olika arrangemang där vi äldre får lov att leka med de små till exempel, och de leker med oss naturligtvis. Men själva sagoberättandet hittills, det är bara en gång i månaden. Men möjligheten finns att träffa barnen varje dag. Till exempel det första vi gör när vi går ut på promenad, det är att hälsa på barnen på förskolan. Så leker vi lite och sen får vi vidare på promenaden. Så möjligheten verkligen, den är där. Så nära, va? Och i samma hus, kan inte bli bättre. På våra olika vård- och omsorgsboenden. På Villa Tollar är de ju i samma hus. Där sker det lite mer spontant. På vissa av oss på området på Sköndal, där är det mer uppstrukturerat för att vi har en bit emellan varandra. Så där brukar vi ses ungefär varannan vecka. Mm. Hos oss är det en gång i veckan har vi någon aktivitet utöver de här spontana. Mm. Inga webbfrågor? Nej. Oh, det är någon där nere. Men då... Ja, var det? Ja. Längst ner. Ja, där nere. Jag hade bara en liten fråga. Om ni har tänkt samarbeta och göra något forskningsprojekt av det här? Som doktorand får man ställa en sån fråga. Jätte, väldigt roligt att ta del av. Tack så mycket. Det är väl en av förhoppningarna som vi har genom att vi pratar här idag. Både att presentera det vi är otroligt stolta över och vi tycker ger så mycket. Men också en förhoppning om att fler ska vilja forska inom ämnet och se både vad det ger våra äldre men också vad det ger barnen. Göteborgs universitet var hos oss och förberedde en forskning, men tyvärr så blev den inte av. Det kom en pandemi emellan som gjorde att det stannade av, och pandemin gjorde också att vårt samarbete stannade av avsevärt. Så att det känns ju som att det är först nu vi är tillbaka faktiskt med det här arbetet. Men våran dröm är ju såklart att någon forskar kring det här så att det här kan ge mera tyngd till vårt arbete. Jag hoppas att ni har fått en liten inblick i hur vi arbetar. Tack för att ni har lyssnat och tack för oss. Tack. Och jag... Och jag passar på också att tacka er, Alma, Anna, Ayla och Henry, för att ni ställde upp på det här och ville komma och visa er en fina verksamhet för oss. Tack Henry. Vänta lite. En liten gåva. Tack snälla. Tack så mycket. Ja, och vi går vidare då. Det är ju inte bara Stora Sköndal som jobbar med det här konceptet med, eller vad man ska säga, att det här samarbetet mellan äldreomsorg och förskola. Och det kan ju vara så att det är ett tecken på den här saknaden av det naturliga generationsutbytet i vårt samhälle när vi inte bor nära varann. Så att, till exempel har Stockholms sjukhem ett äldreboende som heter Nyckelharpan, där man också jobbar med det här generationsövergripande arbetet. Och vi ska få se en liten film därifrån. Nyckelharpan i Upplands Väsby. Vi ser hur jag får igång den. Det, jag tror att det är väldigt bra att äldre och yngre får umgås, för att det ger mycket glädjestunder.
Idag på Nyckelharpan så har vi haft sällskapning av Raoul Wallenbergs förskola, vilket vi gör varje vecka. Och idag har vi haft musik och rörelse och så har de sjungit. De här aktiviteterna görs ju tillsammans, så att de äldre är ju med och hänger med så gott de kan. De har varit här idag och dansat och sjungit och gjort gymnastik framför allt, och det tyckte jag var väldigt trevligt. Rätt vad det är så kommer det någon och kramar om en, och då är det roligt. Stockholms sjukhem för den filmen. Vi får väl se, vi kanske får anledning att samarbeta i våra organisationer. Nu har ju det här, de här dagarna har ju öppnat upp för samarbete. Och jag tänker faktiskt nu lämna över ordet till Marie Cederskiölds högskolans rektor Roger Klint, som ska avsluta de här dagarna, sammanfatta dem. Och när vi har hört hans ord så serveras lunch här ute i foajén, dit alla är hjärtligt välkomna. Tack så mycket!